ja, kom igen nu. Jobba kombinationer. Vissla, precis. Där! Bra! Vi sitter där. Okay. Yes! Snyggt! Det var poäng. Skitsnyggt. Tack för det. Jobba starkare. Starkare, starkare. Upp, upp, upp. Där ja. Ta det lugnt, jobba med god. Ingen stress, ingen stress. Nej, det är stress. Ingen stress, ingen stress, ingen stress. Det spelar ingen roll om man får i fler hit på en slag. Det är... Ska alla tre. Där, jobba huvudet igen, det är bra. Där! Huvudet igen, huvudet, huvudet, huvudet. Där ja, var med. Tack, tack, tack. Jag kommer tillbaka till det. Där ja, igen, huvudet, huvudet. Kombinationer, kombinationer. Mot honom. Där ja, precis.